Och konkretion är något man efterlyser. Vi har ju pratat tidigare den här morgonen med näringsidkare, småföretagare som säger att ja, det här nu handlar om dagar och veckor innan vi går i putten. Och vi har sett stora företag varsla personal redan. Ibrahim Baylan, näringsminister, välkommen hit. Tack. Ni har ju annonserat att det kommer åtgärder. Vilka vet du om redan nu? Ja, vi har ju både möjlighet att kunna skjuta upp till exempel inbetalning av arbetsgivaravgifter. Vi kommer att införa ett system för korttidsarbete som innebär att vi går in och hjälper till när man behöver dra ner. Vi kommer också att fortsätta den här ganska täta dialogen med näringslivet och se vad behöver vi göra ytterligare för att se till de här att det här... tre första sakerna du sa, det här vi hörde vi talat med småföretagare tidigare, alltså det handlar om dagar, veckor sådär innan det är framförallt inom besöksnäringen som vi nu ser, besöksnäringen och transportsektorn ska jag säga, flyget det tror jag nog alla inser inte går så bra just nu. Besöksnäringen har det nu ganska tufft, vi för ju en ganska tät dialog med dem, vad är möjligt att göra i ett sånt här läge? Och då säger flera av dem jag har pratat med att likviditeten blir ju ett problem för dem. Och nu på morgonen ska jag träffa både Almi och SEK som är statliga bolag och se hur kan vi hjälpa till. Samtidigt ska vi också träffa bankerna så att inte de nu skruvar åt samtidigt som vi har den här nedgången. Men det gör de ju. Till. Vi vet ju att bankerna skruvar ja, åt i visst, tiden. Det, även de har ju gjort ganska stora vinster de här senaste åren. Mm. Även de måste hjälpa till i det här ganska svåra läget. Man kan inte bara säga så här, ja, var och en för sig. Utan ska vi klara det här på ett bra sätt, då måste vi göra det tillsammans. Men vad har du för verktyg där att få och skruva till med bankerna? Ja, nu är det ju så att Per Bolund ska ju träffa dem här nu närmaste dagarna för att just se vad är det vi behöver göra för att se till att de fortsätter med sin kreditgivning och hjälper till i det väldigt svåra läge som just nu har. Andra åtgärder som efterfrågas är ju till exempel stöd just när det gäller sjuklönen. Karensdagen har ju ingen effekt för företagare som har färre anställda. Nej, det har ju det däremot för löntagare och Folkhälsomyndigheten säger dessutom att det är bra så att inte människor är sjuka och på jobbet och därmed sprider den här smittan ytterligare. Det här är ju ett av de förslag som kommer in. Vi för just nu ett resonemang med kollegorna på Finansdepartementet. Vad behöver vi göra ytterligare? Här är det ju väldigt mycket beroende på hur länge det här varar. Det är klart att om vi ser att det här fortsätter så kommer vi behöva vidta ytterligare åtgärder. Men nu kommer vi skicka en extra budget till, eller en extra ändringsbudget som det heter, till riksdagen. Vi tar ett antal åtgärder. Men min bedömning är att vi behöver ha ett mycket, mycket tätt samarbete med näringslivet. Och därför kommer jag idag föreslå regeringen att vi utser Anders Ferbe som ju tagit fram det här förslaget om korttidsarbete som just handlar om samarbete mellan regeringen och staten och näringslivet för att se till att vi kan mildra effekterna av den här ganska tuffa situationen vi är inne i. Bara för att vara extra tydlig, det förslaget ligger väl just nu för att det ska genomföras runt i början på augusti någon gång? Nej, det förslag, ja, så var det ursprungligen. Ja, men vad talar vi om för tidsåret? Men det förslag som vi nu kommer skicka till riksdagen är ju att det kommer börja gälla från 1 maj. Vi har försökt göra det så tidigt det bara går. Men i och med att det är lagstiftning så är det egentligen så snabbt det bara går. Därutöver så kommer vi naturligtvis också vidta som sagt ett antal andra åtgärder som vi... Vi har ju hört nu rapporter också att hoppsan, nu håller prylarna på att ta slut inom sjukvården också. Kan man lägga om produktionen inhemskt så att vi kan tillverka egen? Ja, vi ser ju att det kommer sådana rapporter i enskilda sjukhus. Vi har ju materiell fortfarande kvar i landet, men det är klart att vi måste också orka tänka tanken om det här pågår, fortsätter över tid. Mm. Hur får vi tag på nödvändig sjukvårdsmateriell? Här har det ju upphandlats både inom det europeiska samarbetet, det görs via våra regioner. Men jag tror också man måste tänka tanken så här att även om man har upphandlat och kanske till och med betalt, måste man tänka om man inte får det levererat. Mm. Därför att de länder som tillverkar inte längre exporterar. Ja, då är det också viktigt tror jag att vi kollar vad det finns det för kapacitet att kunna ha inhemsk produktion. Det är mot den bakgrunden jag och Lena Hallengren har bjudit in både de relevanta myndigheterna men också de läkemedelsföretag i vårt land som har kapaciteten att kunna göra det här. Och det är idag, va? Det är här under, precis här innan lunch. Mm. Nu blir jag ju mer spekulerande här, men det man tänker på är hur lång tid det här kan pågå och hur omfattande man kan tillåta att effekterna blir just på vår gemensamma ekonomi. Och innan man egentligen börjar tänka att det kanske är de som är mest sårbara, de gamla, de sjuka, som ska hållas undan medan övriga samhället måste någonstans hitta tillbaka.
Redan nu går ju arbetet mer och mer just mot att skydda mot riskgrupperna, de äldre, de som har olika typer av sjukdomar som gör att de är extra sårbara. Men jag tror att det är så här, det finns ju ingen anledning att spekulera i detta, utan vi kommer att steg för steg göra det som är nödvändigt för att både Sverige ska kunna funka, men också att vi kommer till bukt med den här smittan som ju är helt uppenbart farligt för vissa grupper i vårt samhälle. Upplever du att det partipolitiska tjafset har dämpats? Jag tycker att just nu så visar sig Sverige från sin bästa sida i den meningen att när vi är i en allvarlig situation, och det är vi, så lyckas vi både hålla huvudet kallt men också faktiskt kunna samlas och göra det här tillsammans. Sen kommer det säkert en tid när vi ska utvärdera vad har gjort som varit bra och vad har inte riktigt funkat. Och då kommer säkerligen också den politiska diskussionen igång igen. Det kan man nog räkna med. Det kan man nog räkna med.